Vi är på väg till inspelningsplatsen för en reklamfilm som jag ska göra för Mini bilar. Du bara titta på lönekontot och utgifterna. Det är långt ifrån jämvikt där. Och det måste nu liksom räddas med det här jobbet, så är det bara. Hej, Johan. Hej. Välkommen till Mini. Tack ska du ha. Vi ska leverera en bil idag. Och det är du som är leveransen. Jag ska leverera den här. Mm. Till en kund som har beställt den här. Ja. Och sen ska vi filma det och så vidare. Hela leveransen på vägen dit. Visst, allt är bra. Fel färg va? Kunden har ju beställt en grön bil. Ska vi titta på någon... Du är med på leveransen här. Ska vi titta någonting åt det här? Vi har fler bilar. Vi tittar någonting åt det här hållet. Fler leveranser idag. Så låt oss ta en titt här nere. Det tycker jag är bra. Vad säger du? Det är den här röda du har. Ja, det är den röda vi ska leverera. Okej. Du har manuset. Nej, du har manuset. Nu lanserar vi Mini 4. Oväntade sätt att köpa en Mia. Nu lanserar Mini 4 oväntade sätt att köpa en Mini. Mm. Mini Hotline, Mini Personal Agent, Mini Spot och Mini Webshop. Ja. Ja. Fyra oväntade sätt att köpa en Mini på. Är det så du vill ha det? Klas, du får komma hit. Det här är reklam alltså. Det här är skit. Ja. Vad var det jag ville säga, Klas? Ja. Tyvärr, det kan vara så ibland. Ja, så kan det vara. Tack ska du ha. Och bort lite nu, för att nu kommer det här va? Okej. Okay. Ja, och då kommer det så jävla starkt va? Du kan inte ha någon så stor... Ska jag säga det i kameran här då? Säg manus in i kameran. Ja, visst. Nu lanserar Mini fyra oväntade sätt att köpa en Mini. Mini Hotline, Mini Personal Agent, Mini Spot och Mini Webshop. Det är allt jag ska göra. Vad är det som är fel med manus? Men lägg av för fan! Det är dåligt, fattar du inte det? Varsågod, sätt så. In där. Följ bara mina direktiv här. Nu bär alla vägar till Skanskvarn. Det är här vi gör det. Här gör vi filmen. Det är så rätt. Det är så jävla rätt. Här förstår ni. Jävlar! Här föddes jag. Ut ur hennes sköte. Vi föder fram som ur en jävla livmoder va? Du ska ha den jävla bilen här. Krilla, du får köra in bilen här. Backa in den där vägen. Ja, fram i bilen bara. Varför ska bilen vara här inne? Det ska födas fram ur livmodern, alltså födas på nytt va, som är ju stor jävla liksom moder jordfittan va. Det här vi snackade om tidigare, att det var liksom en leverans av bilen. Nej, men du, nu får du vara tyst. Du är inspelningsvakt. Okej. Okay. Inget annat. Förstår du? Absolut inget annat. Inspelningsvakt. Ja. Kan du ligga så att du har röven här va, så kör in. Hela rövsmöret rakt in här va. Du är liv. Vad ska du nu då? Du, nu ska du ut igen, nu ska du föda. Det är födelse. Vi måste sticka nu. Ja, gör det. Stick du. Solen är på väg att gå ner. Vi har en bil att leverera. Gör vad ni. Tänk dig så här i kvinnans allra innersta. Det här är rosenbusken som öppnas. Jag är tecken nu! Det där var ju lite för tidigt va? Var är getterna någonstans? Vad fan är getterna? Ja, det här är väldigt bra. Om du ställer dig där. Gå lite längre bort då. Stå lite så, där. Det ena getet tar vi bort. Vi tar bort den ena geten vi vill där. Först gråta! Och sedan förlåta! Ack, Roland! Det här är bra. Det här är jävligt bra. Ta den där jävla geten och skicka bort honom nu. Så ska vi gå in och ta det här. Hämta Sancho. Mm. Vad var det hette? Klas. Ja. Varför är indokationsspåret? Roland. Du drog ut i strid. På miniwebshop.se/webshop kan du välja mellan ett antal olika leveranser. Torsten. Ja. Vad är det? Vi måste sticka. Vadå sticka? Vi har ett schema att följa idag. Så vi liksom...
Ja, hur bra din idé än är. Ja, men gör det, stick för fan. Det, jag hindrar inte vännen. Ha det gott vännen, hej då. 7:4 tagning 1. Klart. Nu kommer! Okej. Varsågod, börja nu.